3167 eller 4153. Det andra lagret i en bröllopstårta är dubbelt så hög som den första lagret. Det tredje lagret är tre gånger så hög som det första. Vilken höjd har de olika lagren och hela tårtan är? Om hela tårtan är 48 cm hög. Klias i halsen. Okej. Då har vi 3x, addera med 2x, addera med x, så har vi 6x. Den ska vara 48 cm. Så om vi dividerar det med 6, så har vi x är lika med 48. 42 är, och det ska vara 8 cm. Så den här är 8 cm, det här är 16 cm, och den här är 16 cm. 24 cm. Ja, det blir 48 cm alltihop.